Tack, fru talman. Min fråga är också allmänpolitisk och går till statsråd Anna Ekström. En pensionär som arbetat och slitit hela sitt liv idag får ut skamligt lite av sin lön i pension. Det kan vara så illa att en person som arbetat i 50 år endast får ut 45% av sin slutlön. Det är oacceptabelt. Regeringen har försökt lappa och laga ett trasigt pensionssystem med pensionstillägget, men besvikelsen har varit stor när regeringen gett sken av att det handlat om 600 kronor när det i själva verket innebar 25 kronor mer i månaden för dem med sämst pension, alltså motsvarande cirka 2 liter mjölk. Sverigedemokraterna har lagt fram förslag till regeringen att utreda möjligheten att stärka pensionsavsättningarna och växla detta med lägre löneavgifter, men det har röstats ner förra året och det kommer röstas ner även idag i riksdagen av samtliga övriga partier. Trots detta har statsråd Shekarabi gått ut med löften om att göra en översyn att stärka pensionsavsättningarna. Hur ska ni ha det i Socialdemokraterna och regeringen? Vill ni stärka pensionsavsättningarna eller inte? Det blir ganska otydligt när ni säger en sak i media och röstar det motsatta i riksdagen. Tack för det. Då går ordet till utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag kan försäkra Julia Kronlid och alla andra om att regeringen prioriterar arbetet med att höja pensionen för breda grupper av löntagare. Det ska löna sig att arbeta och det ska löna sig att ha arbetat. I september i år höjs pensionen för de som har jobbat ett långt arbetsliv. Och höjningen sker genom ett tillägg till inkomstpensionen med upp till 600 kronor per månad. Regeringen ser också som nödvändigt att höja pensionsavgiften för att öka inbetalningarna till systemet. Det är det som Julia Kronlid påpekar, att det är det som är regeringens ståndpunkt. Och anledningen är att det är en viktig åtgärd att höja pensionsnivåerna. Och för att vi ska kunna göra det långsiktigt, ja, då behövs det en höjd pensionsavgift. Inom pensionsgruppen så kommer samtalen om en långsiktig lösning för högre pensioner nu att intensifieras. Och vi vet alla att pensionsgruppen är förmögen att fatta beslut. Det visades här så sent som häromdagen. Tack så mycket.